tror Piteå kommer att spela på samma sätt som de har gjort under större delen av säsongen och varit trogna till det spelsättet. De spelar en överfallsfotboll. De springer över motståndare. De är fysiska, de är aggressiva, de spelar bollen framåt. De tar stora risker i sitt pressspel och fyller på med mycket folk, så när det lyckas får de med sig mycket folk i anfallsspelet, och när de misslyckas så får de stora ytor bakom sig. Det är ingen slump att det har blivit 4-3 mot Göteborg, det har blivit 4-2 mot Linköping. Det är öppna matchbilder med där bollen vänder spelet åt båda riktningarna. Ja, jag ser det på det här sättet att jag vet om att om Piteå vinner så vinner de SM-guld. Om vi spelar oavgjort så är det ingenting som är avgjort än till den sista omgången, och om vi vinner så har vi allting i egna händer till den sista omgången. Och vi spelar för guld. Guld är det som räknas för oss, och vi ska göra allting för att kunna ha det avgörandet i egna händer när vi ska avgöra det här den sista omgången. När jag kom till den här klubben i januari så har vi en liten låda för skräp i omklädningsrummet. Där ligger lite tejp, där ligger lite trasiga pennor. Där ligger också 2 silvermedaljer som spelare har kastat, som man inte har velat ha. Och jag vet om att i andra klubbar så gråter man glädjetårar över att vinna medalj. Men vi går för guld, och vi ska göra det bästa av varje sekund som vi har till vårt förfogande för att kunna realisera den drömmen.